Är det så bandet rullar på andra speaking? Ingen aning helt. Noll tittare för tillfället. Det är ju någonstans måste man ju börja. Och det är väl ungefär där. På noll tittare. Vi får väl se lite här vad som händer och fötter. Oh, vi har en tittare. Välkommen. Det kanske går och chatta här nu och skriva lite. Jag har ingen aning. Det här är ju första gången som jag gör det här. Som vi kallar för live stream. Kanske jag kan se vem det är också. Eller? Nej. Oh. Tre stycken. Fyra stycken jag menar. Det händer ju grejer här nu på kanalen. Robin. Från Omotförs är här. Omotsing. Äntligen. Äntligen. Det blir ju, jag märker ju direkt att när hon skriver här så blir det ju lite bättre. Hörs jag förresten? Hörs jag? Tumme upp i så fall. Jag är lite osäker. Syns gör jag. Det ser jag ju. Men om jag hörs har jag ingen aning om. Ja, där kommer det lite tummer. Ifrån lite två pers orkar och skicka upp en tumme. Det är bra. Det känns som att om jag ska, jag har tänkt att jag har ju haft lite videoklipp tidigare där jag har dels varit på Opan reklam och fått ja, stripes upp den här caddien så att den syns i överallt där man kommer. Och det lovar jag ju att ge bort en t-shirt. Och det ska jag återkoppla till idag. Så jag har ju en otroligt lycklig vinnare som kommer att få ett stycke t-shirt i sånt här Fruit of the Loom. Väldigt, nästan myggnätstunt, härligt material. Jag kan inte ha tjockare t-shirtstyg än så, för då blir jag svett och blir jag svett, blir jag grinig. Så är det med den saken. Vissa blir griniga när de är hungriga och jag blir grinig när jag blir svett. Bland annat. Sen har jag lovat ut lunch också. Jag var ju grillig körv uppe på Stokasberg i Arvika för ett par veckor sedan och hade hoppats på att den videon skulle bli superviral med miljoner tittare så att restauranger i Arvika kunde få lite kunder som gjorde att det gick bättre för dem. För det finns ju en sida där som heter på nätet nu som heter arvikalunch.se. Den finns även på Facebook, arvikalunch.se. Det är ju någonting som ni bör kolla in. Jag skrev det också. Det finns både på Facebook och på World Wide Web, som de säger i branschen. Det är ju så här att den här tisdagen kom ju lite plötsligt, om man säger. Det var ju söndag igår och idag är det tisdag och haft påskledigt och jag har inte varit iväg på någon tur. Jag har inga nya filmer liksom att lägga ut. Och påskafton kom ut, det var ju cruising i stan och det var ju en kortege ifrån från Kiel till Charlottenberg och där kände jag ju direkt dagen efter att herregud, jag missat. Det hade ju varit kul att dokumentera eländet eller härligheten. Det är ju två läger i det där har jag förstått. Vi har fortfarande två styckna som är med och följer. Och det känns ju jävligt bra. Tänk om det vore noll. Undrar om jag fortfarande satt där och rullar bandet här nu 4,5 minuter in. Jag har ju inte skrivit ner ett manus, men det kan jag göra lite snabbt här. Gammalt kuvert är alltid bra att skriva på. Och en gammal penna från Handelsbanken. Jag har ju ett manus snart. Jag ska ju ha priser. Det är två styck. Frågor. Om det kommer någon fråga kan vi väl ta det.
Om det inte kommer den så går det lite fortare. Och kanske, jag hade tänkt att prata lite om planer framåt och hur man, vad som händer när vi når 500 följare. Vi är väl 430 just nu. Och det behöver väl kanske vara 500 om en vecka. Om det beror ju mest på mig det där. Hur, om jag får upp någon mera film. Och det får jag. Sen är det så att när jag åker runt och filmar olika platser, då är det lite väderberoende. För det är ju så att är det bara grått och dretväder ute så blir ju ingen plats blir särskilt bra. Men i solsken kan till och med Grums bli vackert, har jag hört. Och det är många som har önskat att jag ska åka till Grums. Så det ligger väl på listan. Och även Åmotfors och Charlottenberg ligger med där. Ingen har önskat Karlstad och det känns ju bra. Arvika är det fler som önskar och Arvika kommer om ett tag. Jag håller på att träna på detta. Det här är ju, jag har gjort 22 filmer nu. Och jag hade en tanke om att göra 30 filmer. Och då, som en utvecklingskurva, att jag gör 30 filmer. Och på varje film jag gör försöker jag lära mig någonting nytt. Kanske lägga in text eller kanske ljudeffekter eller testa en typ av mikrofon eller ja, försöker någonting nytt i varje klipp. Och då blir man ju 30 gånger så bra till slut. Är tanken. Men sen märker jag nu i de sista filmerna att jag har liksom tappat det lite. Och det har blivit mer att jag försöker göra en repris på det som jag såg funka. Och det är lite för tidigt att hålla på så, utan jag måste hela tiden testa lite saker. Och det gör ju att, ja vad gör det egentligen? Ja, vissa saker kanske blir bättre och vissa blir sämre. Och så får man sen, efter 30 filmer tänkte jag, att då får man titta, vad funkar inte? Och nu är det första gången jag testar livestream. Och det tänkte jag att det kan ju bli någonting som kommer tillbaka när man har många följare på den här kanalen. Kanske 1000 följare eller något sånt där. Och då kan man ju köra lite livestream med lite kanske quiz och lite tombola och lite rolighet. Ja, löjligt roligt. Och jag märker också att jag har ju fönster här så att jag får ju in naturligt ljus och så när jag flyttar mig fram och tillbaka så får jag olika skärpa. Nu syns inte garderoben. Och nu bakom den syns garderoben. Så att här ser man ju saker som händer. Det är ju fantastiskt spännande. 8 minuter har gått. Vi är 5 stycken som är med oss. Ni kan ju skriva om ni orkar. Om ni inte sitter med mobil då är det kanske svårt. Men skriv vart ni är. Jag misstänker att det är på era arbetsplatser en del av er. Och då kanske det är känsligt va? Känsligt, det är känsligt. Det är det som är Clas Ohlson säger. Det är känsligt. Det var inte supermånga heller som har varit intresserade av att vinna en sån här t-shirt och det är bra. Jag har inte så många. Jag har ju tryckt upp några Fruit of the Loom-tröjor. Jag beställde ut gäng ifrån AliExpress eller något sånt där för att testa lite kvaliteten. Hur är tröjorna man får? För de är inte superdyra att köpa in. Det är kanske en 30 spänn styck. Och så tryck på dem. Och dels är det kvaliteten. Men framför allt storlekar. För det kan ju komma, hej, kommer hjälpa mig. Beställer man en tröja från Asien och det står XL så passar han nakna Doris, min hund. Och då går det inte. Jag måste ju ha lite size alltså. Jag tror jag har en large t-shirt jag kan skicka iväg. Så var det där med 2 stycken luncher som jag har lagt iväg. Och. Så jag har här inne vilka som kommer att få dessa priser. Men vi håller lite på att hoppas att det kanske kommer mer än 4 tittare. Det vore ju roligt. Kanske skulle. En sak är ju tiden. Och en sak är vad folk gör. Jag förstår ju väldigt väl att klockan 10 på en arbetartisdag inte är den bästa sändningstid. Det kan man ju se. Det är inte så många tv-program som är. De satsar ju inte på TV4 och
Let's Dance-programmet klockan 10 på förmiddagen. Så det är ju primetime är ju klockan 8, har man ju förstått. Samtidigt har man ju mycket konkurrens då ifrån just sådana där program som Let's Dance och Bingolotto. Och vad heter det andra då? Face Off eller Mask Off. Den nya på 4:an som jag tycker är helt okej. Okay. Jag blir nyfiken, det är mer som gömmer sig bakom där. Att vad heter han då? Sven Melander var på den första, det fattar jag ju. Det fattar jag ju. Och sen att Håkan Hellström är en av de där som gömmer sig bakom där ena under voodoo-docka, det fattar ju. Att inte de fattar det i juryn begriper jag inte. HH, Håkan Hellström betyder det. Och sju tema. Och nej, jag fattar inte. Det är klart det är Håkan Hellström. Eller vad tror ni? Har ni sett det? Heter det Mask? Mask Off, Face Off. Face Off är ju en film med Nicolas Cage och tjena Simon, tjabba tjabba. Nicolas Cage, Face Off. Nicolas Cage, John Travolta. Det kommer en uppföljare på den har jag förstått. Jag trodde ingen ville göra film med han Nicolas Cage. För han har ju tappat det, har jag hört. Simon Junsu, en av få stycken som äger en sån här fin PF-keps. Det är ett unikum. Mössa i alla fall. Kanske äger han. Simon, vart befinner du dig i världen? Undrar vi. Fem stycken som är med oss. Jag ska... Här har jag ju en telefon. Ett nytt skål. Det matcher va? P1-media-grejer. Nytt skal, 500 kronor. Nej. Elgiganten, 74 kronor. Sitter bredvid läppstift i Göteborg och äter en macka. Ja, bra. Göteborg är ju det vita huset med en röd topp. Så man ser nästan vart man är. Där fick ni lite samhällsinformation också. Ni andra tre som är med på den här livesändningen. Detta kan vara det bästa ni har sett. Så är långt idag. Jag är på väg in här på en app som heter YouTube Studio. Här har jag en lista på de som har kommenterat på när jag var på panreklam och fick reklam på bilen. Där har vi Claes-Göran Standard, kom hit så får du hembränt kaffe. Ola Nilsson säger att röda fälgar så är det klart sen. För det var ju tävlingen, eller det jag hade hoppats på där var att, eller hoppats på, den med snällast kommentar till denna makeovern på Caddyn skulle få en t-shirt. Hembränt kaffe, det var inte snällt. Röda fälgar så är det klart sen, det är ganska snällt. Det är som kan börja grina, säger David H. Ahlqvist. David, vi har jobbat ihop på Volvoverken en gång i tiden. Han gjorde inte endast hela arbetsveckan på de åren jag var där. Jag var gruppchef. Gruppledare, gruppchef i grupp 7. Förmodligen den roligaste gruppen på Volvoverkens historia. Man var ju kallad in på kontoret varannan dag tyckte jag, men det gick bra. Tom Sørensen, min gamla dykinstruktör från Danmark, han klagar på ljud. Det gör han i varje klipp och det gör han ju helt rätt för det. Ja, förbättringspotentialen på ljud i mina videor har ju överlägset. Fixna t-shirt med texten PF Medias vänner så kan vi göra reklam och sprida budskapet. Det är inte så dumt. Det skrev Hedda on the mountain, också kallad Hedda på berget, innan han flyttade till Stockholm. Och då blev det Hedda on the mountain. Ja,
Och nu har en fin kommentar. Jädrar hur bra du syns nu. Nu pratar jag som när jag gjorde bilen. Skitsnyggt. Du är välkommen hit på bygda för ett reportage om du vill. Hur en bodde innan det fanns vatten i kran eller något. Ja, det kanske hade varit ett reportage. Sen har vi en kommentar här ifrån Johanna Wall för 2 veckor sedan. Vart ju skitbra. Bästa sätt att marknadsföra sig själv är ju bra och synlig reklam. Korrekt. Snäll kommentar. Bra kommentar. Jag tror hon var ifrån Sunne eller Torsby. Det kan ju vara smart för mig att skicka en t-shirt dit. Tänker jag. Sen har vi en figur här som heter PandaFace. Som inte då är min kanal och jag, utan och han skriver imposter. Och jag har inte hört det ordet på engelska för imposter. Så jag var tvungen att slå upp det. Och det betyder typ inkräktare, tror jag. Jag tror att han tycker att jag inkräktare på hans territorium. Hans namn, PandaFace. Problemet var bara att jag var först. Nej, först var inte, men jag var före han i alla fall. Så han kan ju bara äta upp huvudet och svälja i kroppen. Farhad Mohammedi. Vem är det då? Jo, det är Timmy-gubben då. Och han säger, det blir bra. Kom, jag läser nu på lite invandrarsvenska för att det ska kännas äkta. Det blir bra. Kommer bli din kund sen. Att du gör reklam för mig när du syns lite mer. I love you. Farhad, han har hållit liv i Timmy många år. Och det tackar jag dig för. Du är en del utav min kropp. Ja, ditt fel att jag ser ut så här menar jag. Kvavtallrik på Timmys. En lördag 3:30. Gå före hela kön och harta, harta. Det är inte fel. Och sen har vi här också en mycket fin kommentar. Och då läser jag nog på dialekt då. Simon Bengtsson. Äntligen en bra YouTube-kanal. Finns alldeles för mycket skit. Jag håller med dig. Det är otroligt mycket skit på YouTube och de har otroligt mycket följare. Och jag kan inte förstå det. Sen finns det massor som är riktigt, riktigt bra. Och det bästa är ju, den bästa svenska YouTubern tycker jag, han är inte så mycket YouTuber längre utan det är ju Mauro, Mustiga Mauro, Mauri. Han har detta TV-program med Lego också. Och han gör ju YouTube-klipp med humor och värme. Och det är vackert. Sen är det mycket trams också, och trams är också vackert. Men i alla fall Simon Bengtsson, äntligen en bra YouTube-kanal. Finns alltid mycket skit. Grymma vids, sen måste jag tillägga att din far kommer att bli legend. Ja, du har nog en poäng där. Ja, jag har 3 kandidater här till vem som ska få t-shirten utav de här. Det är ju Johanna Wall i Torsby Sunne-område, andra sidan Fryksdalshöjda. Och så är det Simon Bengtsson. Nej, 4. Så Ia. Och så har vi Farad på Timmis. Jag har ju en favorit utav de här som jag läste upp. Ni kan ju ta dem vilken som är er favorit. Det kan kanske påverka mig, men jag är väldigt sugen på att tröja till den där. Ja, om det kommer en kommentar inom 1 minut så kommer jag ta den beaktning. Oklart. Jag ser att det är 4 stycken som är med på livestreamen och det är ingen av er 4 som har tummat upp den här livestreamen. Och det är ju ett betyg så gott som något, tänker jag. Men nu vet jag i alla fall att Åmotfors har varit med på live och Göteborg har varit med. Det känns ju som att det är rikstäckande, kan man säga. Rikstäckande nyhets... inte nyhet, va? Ja, rikstäckande. PF med dig idag, rikstäckande. Alltifrån Åmotfors till Göteborg och ni hänger med. Oh. Första tummen. 1 av 4 har tummat upp. Det är 25%. Och det är ju faktiskt mycket högre procent än vad man brukar ha på ett YouTube-klipp eller en film. Det är ju så att det är bara 10% av de som är inne och ser filmerna är
väljer att vara subscribers. Och det gäller inte bara min kanal, utan det gäller alla YouTube-kanaler i stort sett. 10% någonstans. Subscriber. De andra 90. Två tummar. 50% nu. Här är ju nästan siffror som gör att YouTubes algoritmer kommer att gå i taket. Det är som dallrande äggstockar och det kommer bara, de ska vi ha. Och så kanske de visar PF Media i etern. Och 1-3 så har vi en kanal från Värmland som dominerar. Tanken med här var, där har vi fått en tumme. Ja. Mr. Frailty. Lite liten text. Ja, det är ju kommentarsfältet. Och sen så har jag ju även där uppe någonstans då, på dessa ikonerna. Där jag ser hur lång tid vi har rullat bandet nu. Nu är det 21 minut snart som jag har kört på. Jag trodde inte jag skulle klara mer än 5. Men jag har lite dålig kvalitet. Ja, jag fick inga input på vem som ska ha t-shirten. Och det gör jag inte med någonting. För jag hade nog ändå gett t-shirten till... Ja, det är 2 kvar nu. Jag tycker ju Simon Bengtssons kommentar är så fin. Men samtidigt så är jag väldigt sugen på att ge Johanna Wall i Amelisia Frykstadshöjda tröja. Och då tänker jag ju liksom så här... Lite tänker jag... Om hon kanske har på sig den på den sidan Frykstadshöjda, kanske att det blir flera som följer kanalen där. Så det är lite så jag tänker. Samtidigt är ju kommentaren hennes bra. Men Simons är ju också förbannat bra alltså. Ja, jag fick ett input. Jag har bestämt mig. Mr. Nästan frile kaffe. Skickar den till Torsby Sunne. Det blir så. Johanna Wall får tröja. Hoppas du gillar stora t-shirts. Du kan ha som nattlinna annars. Annars. Johanna heter då. Wall. Lycklig vinnare. Jag måste vara lycklig, va? Skört på en liten annan stavning. Lycklig och lycklig. Lycklig vinnare. Jag skriver i parentes. Vinnare i alla fall. T-skörten är ute. Då rullar jag vidare till nästa giveaway. Jag ber ju om hjälp och jag har fått hjälp. Och det var ju det här med när jag var ute och grillade. Och försökte att göra en liten folk uppmärksamma på att det fanns en sida på Facebook och på internet som heter Curry Magen för. Där man kunde gå ut och titta vad Arvikas lunchrestauranger hade att erbjuda. Curry Magen tog paus. Dels var det barnafödande och det var pandemi och det var lite olika sådär familjesituationer. Så krimaken tog en paus som sen gjorde att de gick i graven. Detta tyckte Rickard Hallgren, en kamrat till mig, var synd. Så han drog igång det igen och då döpte han om mig till ett namn som gör att det blir kanske lite logiskt för folk som inte bor i Arvika. Kanske dessa i husbil kommer till Arvika och grunder Arvika lunch. Och så skriver man arvikalunch.se. Då kommer man till arvikalunch.se. Då ser alla där vad det är för mat på de olika dagens restauranger i Arvika. Och här har vi också fått en del kommentarer. Och Thomas Kinell vill bjuda Hans Sundberg. Behöver nog äta lite lunch och han önskar jag att bjuda. Arvika Kanot och Turistcenter, det är Luke Dudeman. Han ska bjuda mig på lunch. Så att det blir billigare för mig. Alltså jag låter ut låter ut 2 stycken luncher. Och så om han vinner då så får jag tillbaka igen. Mm. Det är ju ett bra argument om man är snål. Och snål är ju inte jag.
sen har vi Lord Hunter här som pratar om att ränderna på kurven ska väl vara ett andra eller på längda. Det var ju på längda. Inte på tvära. Johan Nyström, kurv du pandan. Det har fött upp fler än jag slog ihjäl. Och det är sant. Sen har vi Nathalie Bengtsson som skriver följande. Kanonklipp, kanonkurv och kanonutsikt. Skulle ju såklart ju med söstran mig på lunch. Hon är ju stött hungrig. Och det är en ledarkommentar. En ledarkommentar. Vad är det för låt under Timo? Och den lovar jag återkoppla till. För där hade jag lite bråttom när jag lägger ut filmen. Så att jag länkar ju inte till låten. Det är ju ett av YouTubes tråkigheter. Man kan inte spela vilken musik man vill. Jo, det kan man. Men om det någon gång blir så att man ska få... Ja, kommer man upp i 1000 prenumeranter på YouTube. Då kan man ansöka om att bli en YouTube-partner. Och först då kan man börja och tjäna pengar på YouTube. Och har man 1000 följare och normal visning så de pengar man tjänar då på YouTube är kanske 200 kronor i månaden. Om man har 1000 följare. Sen kan man ju tänka 10 000 följare så blir det 2 000 i månaden. 100 000 följare så har du 20 000 i månaden. Då kanske man kan börja och... Ja, ni fattar. Så för tillfället så har YouTube kostat mig 100 000. Men jag har fått in 1000. Så jag har bara 99 000 upp då till break-even. Och vad har jag fått in pengar på då? Jo, folk har faktiskt bjudit på kaffe för ungefär 1000 kronor. Och det är ju över all förväntan. Jag trodde jag kanske skulle få en kaffekopp någon gång. Så här bara för att av folk jag kände. Men nu är det folk som jag känner och det blir flera av dem för. Nån har till och med gått in och lagt så att den får en kaffe varje månad och det är ju helt sjukt. Ja, tack. Tack nämligen. Tack. Mister, ja men du är ju med, hör du. Mister Reality, du vill ju bjuda sambon på en, ja, en mättkärring eller en glad kärring och det är ju helt, helt korrekt. Tom Sörensen, dansken, han har ju skrivit kommentarer. Han fattar ju inte helt detta. Vi har ju en jargong ihop då. Och han skriver kommentarer som inte YouTube godkänner. Så de kommer inte med. Lunch med dig och grillad korv hör bra ut, säger han. Och det är klart det gör. Jävel så gött. Vad är det för låt? Ja. Jag har väl då tre stycken som jag tänker kan bli vinnare här. Först har jag tänkt två då, men det var innan Mr. Frailty var med här på liven. För nu är Mr. Frailty, F-R-A-I-L-T, Frailty. Frailty. Ja, jag tror det blir så. Frailty. En av kandidaterna. Sen har vi kommentarer som jag kanske tyckte var bäst. Det var från Nathalie Bengtsson. Kanonklubb, kanonkurv, kanonutsikt. Skulle såklart bjuda med söstran mig på lunch. Då har vi ju täckt in och mot första som skulle få. Vart kommer du ifrån då, Mr. Frailty? Vart är du från andra sidan byggda då? Eller höjda, fruktansvärt. Sen har vi även han och Thomas Kinell som var först ut med att skriva en kommentar, tror jag. Han ville bjuda Hans Sundberg. Och jag tror att det var... Nej, jag vet inte. Jag fick för mig att det var hans bror, men det var det ju inte. Aha, en örpan. Norpan har köpt en svart sackosäck i huvud taget. En fettboy. Den har lagt ut i vintern. Jag förstår att ni sålde den. Den är svårt att förvara liksom. Men jag ligger gärna och ofta i den. Ding, ding, ding.
Nu letar jag efter hjälpmedel. Kommer du ihåg dessa? En gammal 5-krona. Största myntet som har funnits i min livshistoria i Sverige. Ett mynt från 1987. Tjena Erik Persson. God morgon på dig själv du. Jag var uppe 6, jag vet inte när du gick upp. Vi tar mellan Norrman och Nelly. Norrman, vill du ha 5:an eller vill du ha, vad kallar man den? Kronan är ju det där. Eftersom det är en krona där uppe, en kungakrona. Du får välja du Norrman, krona eller klave. Fast klave har jag inte här ute, jag har en 5:a. Krona eller 5:an. En sån stilig keps du Erik, det har jag 5:an. Jag rullar pengen snart. Kepsra. Jag är tillverkad av kepsar för ett tag sedan. Jag hade en försäljning på min kanal och jag gjorde inte så många. Det sa gudra, jag vet det. Men jag sålde aldrig. Det gick på en grisblink. Så att, men det är inga problem att göra fler. Problemet är att jag tycker själv att de är lite för dyra. Så jag tror tillverknings... Jag fick betala 240 eller 6, ja, 240 kronor får jag betala för dem, så jag tog 300 för dem, så att jag fick behålla en krona själv. Och jag tycker att det är lite dyrt kanske, men det är ju en äkta, det är ju en äkta, inte Youporn utan Youpong. Youpong, en äkta Youpong, nästan Youporn caps. 5:an, vi snurrar. Jag vet inte, jag kan inte få ner kameran, men vi snurrar. Nu är det 5:an. Du tog 5:an. Nelly. Nelly. Vart vinnare. Jag vet inte hur jag kan visa detta. Jag skriver en halv uppsats så ingenting kommer. Det blir en kortare version. Grattis Nelly Bengtsson. Du har vunnit en valfri, eller valfri, vilken dag du går ut på det så att det blir valfri. Du har vunnit en valfri lunch, med två valfri lunch. Lunch, restaurang, ja, en som är med på. Lunch. Det är ju lite viktigt att man väljer lunchrestaurang som är med på Arvika lunch.se, för det var det som var tanken med hela klippet. Ja, jag har berättat lite om hur jag tänkte när jag började med YouTube-kanalen, för jag har ju filmat, jag har med mig en telefon, jag och Anna är ute och reser, jag har ju framme telefon hela tiden, jag har köpt andra kameror. Här har jag köpt en sån här, en Canon 77D. Det är väl en kamera, kanske kostar runt 8-10 000. Objektiv har jag en olika. Men att gå runt och filma med sånt där stora grejer, det skapar ju också att, ja, dels är det två saker. Det skapar en förväntan på den som filmar att den här kan grejer den. Och det är ju inte bra, så kanske lite på sig själv också. Jag tycker att det känns som att det är bättre att gå runt med en telefon och filma. Och att det blir så lite som möjligt och få ner så lågskaligt. Det är lite roligare om man har alltid med sig. Ja. Poängen med att jag har ju filmat och höll på varenda semester vi har. Och jag har gjort, men jag har aldrig lärt mig att redigera. Det blir bara liggande, det är som att ta... Förut tog man kort och satt in i ett fotoalbum eller bara låt det ligga i låda, och det är ingen idé. Och då tänkte jag måste ju lära mig redigera. Och det gjorde jag då. Tog tag i 1 januari i år. Eller sista december i fjol. Och då hade jag en tanke om att jag ska göra 30 stycken filmer.
lär mig något nytt i varje film jag gör. Och sen ta det därifrån. Och sen märkte jag att jag fick en sån steg. På 2 månader kan man nå, har man 100 följare på 2 månader, så har man gärna 1000 följare efter 4 månader. Och det betyder att den 1 maj då ska jag ha 1000 följare. Om jag ska ha 100 000 följare på ett halvår. Men det kommer inte att ske. Men att jag ser att det tuffar på. Och jag tror att vi kommer att nå 1000 följare i år. Det tror jag. Men framförallt så under tiden så lär man sig att redigera mer och mer. Och just nu håller jag ju på i iMovie. Och det är ju ett gratis videoredigeringsprogram som finns i min MacBook. Sen kanske jag kommer att byta till något som är lite mer avancerat. Jag har tester också, men då fattar jag ingenting. Allting såg ut som, oh my god. Men nu börjar jag märka att jag blir lite, vad heter det? Reducerad. Jag skulle vilja sätta lite mera, ja, bestämma vart i skärmen jag har text och vart pratbubblor kommer in och lite sånt där, kanske. Ska vi se. Också, när vi får 500 prenumeranter, det är ju 70 kvar bara. Jag har förstått att jag har sett att många YouTubers har ju sån här giveaway och de firar lite grann när man får 500 kanske, eller i alla fall 1000 följare och sådär. Och jag hade en plan att man kanske, ja, jag kan inte säga den helt. Men vi ska i alla fall hitta på någonting. Kanske att det blir så här livestream-aktigt när vi har lite mera följare och kan köra det på kvällar kanske. Kanske också kan köra livesändning ifrån olika platser. Ja, vi får se. 38 minuter har gått och jag har delat ut, eller jag har meddelat i alla fall vilka som har vunnit de där priserna. Jo, vi drar igång en tävling. Nu är det inte så många av oss som ser det här. Men tävlingen går ut på att den av er som gissar rätt när jag når 1000 prenumeranter. Vilket datum når jag 1000 prenumeranter? Den som gissar rätt kommer att få 1000 spänn. Så gör vi. En tusenlapp till den av er. Inte bara av er 5 nu då som är här och tittar. För det blir ju väldigt högåts. Utan Lord Hunter 23 juli. Det har vi första. Ja, ni förstår. Den som träffar det datum jag når 1000 prenumeranter kommer få 1000 spänn av mig. Är det flera som hamnar på samma datum så blir det någon typ av, då kommer jag dra lött. Jag kommer inte att splitta pengar utan det ska alltid vara en vinnare. Ja. Kanske jag kommer göra samma, att jag kommer ge bort 1 miljon till den som gissar när jag får 1 miljon följare. För det är lite så att på sikt kanske man kommer att tjäna de pengarna som man har i prenumeranter. Men vi börjar med 1000 spänn till den av er som gissar rätt på vilket datum jag kommer att nå 1000 subscribers, prenumeranter. Mm. 23 juli ligger inne, 24 september ligger inne. Jag vet inte vad som händer när jag stänger den här livestreamen om, för det blir ju jag måste spara den här livestreamen nu. Jag hade tänkt att radera den för att det är ju som det är med livestream. Klipp, det är ju inte jävla roligt att se på i efterhand. Men tills vidare kommer jag, de kommentarer som kommer in här på den här livestreamen, de kommer ju då och här måste vi samla dem. Kan hända att jag gör en annan redigerad film där vi kommer de samla, men i så fall kommer det att ske. Eller blir ju uppdaterad och ni får information. Men ni kan ju sprida rykte då. 1000 spänn till den som gissar rätt. Jag har fått in 3 stycken här nu. 23 juli säger Lord Hunter. Mr. Frealty. Det döpte jag om det, va?
Frailty, 24 september. Emily säger 13 augusti. Och Lord Hunter, sker det senare skulle jag skylla på dig. Ligger ju nu. Så får man gissa det då. Ja, men så är det ju. Lägger jag ut... ju fler filmklipp jag lägger ut i vecka, ju fortare kommer jag nå dit. Det där hänger ju helt ihop. Jag såg nu snitt på de som har 1 miljon följare. De har då gjort över 4 000 filmer. Det är 365 dagar på ett år. Så det betyder ju 10 filmer om dagen då, i ett år. Krävs. Eller en film om dagen i 10 år. Då fattar ni. Okej. Om ingen har några andra frågor så drar vi igen fabriken för idag. Och jag måste bara säga att det här, jag tycker det är lite roligt. 3 tummar, 6 följare, det är 50%, det är också bra. Ni som har varit inne och tittat innan ni lämnar kan ni ju dra upp en tumjävel där. Jag vet inte helt varför. Jag tror att ju mer tummar man har och ju mer sådana där så kommer YouTubes algoritmer, alltså. Det var en räkneprogram som kollar då hur mycket trafik man har på en kanal och hur mycket positivt och hur mycket skrivs det och hur mycket. Och de klippen som har mycket trafik, de klippen kommer de att pusha fram som exempel till alla som är på YouTube. Varför? Jo, för att de säljer reklam i sin tur. YouTube alltså. Och den som har många visningar, det är ju bra för deras försäljning. Så det funkar allting. Men för tillfället får inte jag en krona ifrån dem. Men det har jag fått ifrån er. 1000 spänn ramlar in på kaffepengar och det tackar jag för. Vi avslutar där. Tack för idag och må Gud vara med er. För själv har jag faktiskt inte tid. Jag ska till en plats och filmen. Kanske då. Hej då. Tja.